Alltså, vi tävlade mot Ark och Battlefield, men vårt community är fantastiskt. Om vi röstar fram att ni tycker att att vi är bäst. Jag vet inte vad jag ska säga. Jag befinner mig på Berns i Stockholm och här pågår just det Swedish Game Awards där det delas ut priser i 11 kategorier till svenska spel. Och svenska spel säljer bra. Enbart när det gäller PC-spel så sålde svenska spel för ungefär 30 miljarder på den största spelplattformen Steam förra året. And welcome to the Swedish Game Awards 2026! Varför en spelgala? För att vi är bäst. Alltså det är inte svårare än så. Vi har i Sverige levererat bland världens bästa spel hur länge som helst. Och vi har alltid vi har varit kanske lite för svenska, lite för jante och inte velat prata om att vi är bäst. Så att det är hög tid att vi faktiskt firar och visar att vi är bland världens bästa spelnation som vi förtjänar. Så att det är därför vi gör det. Alltså, spel är ju en oerhörd kreativ kraft i Sverige. Som inte bara är det finns en massa fantastiska kreativa människor här. Men också att vi genererar så mycket i statskassan. En kombination av det. Vilket gör det otroligt att vi inte haft den här typen av gala innan. Vi har ju haft det lite grann, men inte på det här sättet. Vi vill verkligen bygga upp någonting som verkligen hyllar människorna bakom spelen. Jag tycker det är jätteviktigt. Alltså. Är det någonting som ligger rätt i tiden för spel? Det här med, det finns ju en viss press på att kultur ska vara självförsörjande, minskade bidrag. Passar det också för att spel ska bli mer, accepterat? Nej, alltså det där är en grej som har funnits, men jag tror att spel har alltid behövt stå på egna ben. Så att det är inte om det finns en extra press utifrån om att sakerna är självförsörjande, det märker inte vi. För det är en pressen vi har haft alltid. Och vi har haft rollfokus på affärerna och det är därför Sverige är så bra. För vi lyckas kombinera både affär och kreativitet plus ett kulturellt lager över som funkar globalt. Och det är det som är framgångsreceptet. Det är svårt att inte prata pengar. Alltså, när man tittar på siffror bland för Arrowhead som du jobbar för så är det ju ibland fantasizonor. Det är sjuka siffror. Och det är ju det här fantastiska med digitala affärsmodeller. Att sälja en kopia kostar lika mycket för oss som att sälja 10 miljoner kopior. Och när man lyckas träffa rätt med en global publik då kan du sticka iväg väldigt mycket och då blir det väldigt mycket kulare i slutändan. Seriously, I want to thank the team because I'm just a game director. Framröstade som årets spel av spelarna Paradox och Europa Universalis 5. Hur känns det? Jag är lite chockad. Jag trodde inte vi skulle vinna det här priset. Jag trodde vi skulle få vinna designpriset eller något sånt. Men spelarna, alltså vi tävlade mot Ark och Battlefield, men vårt community är fantastiskt. Om vi röstar fram att ni tycker att vi är bäst. Jag vet inte vad jag ska säga. Jag är glad. Jag har aldrig vunnit ett pris någonsin för mina spel. Är den tung då, pjäsen? Alltså den väger några kilo, men det känns jävligt lätt att bära just nu när man har vunnit den. Men det är jävligt kul i alla fall. Stort grattis! Tack så mycket! Ark Raiders! Ark Raiders! Ark Raiders! Hur känns det att vinna priser här på spelgalan ikväll? Det känns jättekul. Det här är första stora spelgalan som är svensk och det är så roligt att få vara med på den och vinna priser så att ja, det känns otroligt faktiskt. Men det blev flera priser, var det väntat? Ja, man vet aldrig. Det är bra spel och konkurrensen är jättehård. Det här är ändå de spelen som har varit som har haft bäst succé hela året internationellt också. Så det är en otrolig grej att få vinna flera priser här. Minecraft! 16 år har du jobbat på Mojang och gått på med Minecraft och nu vinner du pris. Hur känns det? Ja, men det är ju fantastiskt. Teamet jobbar verkligen hårt för att göra spelet så bra som det kan bli och så det är välförtjänt tycker jag. Vad är hemligheten till att ni fortfarande vinner priser så här långt efter att ni började göra spelet? Ja, vi säger att Minecraft är oändligt. Både rent praktiskt sättet som man spelar men också saker som man kan göra i det. Så att det är inte så att vi får slut på idéer att lägga in i Minecraft. Det finns alltid mer saker att göra. 16 år, hur många år till blir det? Ja du,
Alltså det är så kul med Minecraft, så det är svårt att säga, men det blir ett bra tag till. The Midnight Walk. Du har gjort spel i över 30 år och så får du spel för att göra spel med lerfigurer. Hur känns det? Det känns väldigt roligt. Nej, men det känns ju superkul och uppfriskande att det fortfarande finns nya sätt att göra spel på och liksom hitta nya konstsätt att uttrycka sig på. Så för mig har det ju varit det har varit så skönt att kunna gå bort från datorn. Och jag tror ganska många också känner lite grann så. Så det är ett väldigt kul sätt att kunna producera spel utan att hela tiden sitta fastklistrad framför en digital skärm liksom så. Split Fiction! Så pris för bästa multiplayer, hur känns det? Ja, men det är alltid kul att få pris såklart, det är otroligt härligt. Men jag är alltid liksom i nästa spel varje gång. Men det är kul att bli påmind om att vi har gjort någonting fantastiskt, så det är roligt. Är det första gången du får prisa brorsan? Ja, faktiskt. Jag har faktiskt inte varit med om det förr, men det var en efter. Jag tycker han gör ett riktigt bra jobb faktiskt. Men du, blir du aldrig liksom stressad av att överträffa den senaste framgången? Absolut inte. Jag känner mig riktigt övertygad och självsäker att vårt nästa spel kommer bli ännu bättre än det vi gör nu. Jag är helt taggad. Och sen den mycket märkliga frågan, alltså vad är ett kul spel och hur gör man ett kul spel? Att göra det är det bland det svåraste som finns. Vi pratar om det hela tiden, att göra spel är så jävla svårt. Det är så sjukt svårt. Men i slutändan är det så här, du bygger någonting och sen så måste du låta spelarna spela det så fort som möjligt och de kommer berätta om det är kul eller inte. Vi kan inte avgöra om det är kul. Spelarna måste avgöra. Och det är de som lyckas hitta det här loopen snabbt. Det är de som lyckas hitta framgång. Att låta spelarna testa och berätta om det är kul eller inte. Och det är liksom det magiska i att göra spel till skillnad från många andra grejer. Där måste du skriva klart ditt verk eller göra din film och då kan de berätta om det är kul. Vi kan försöka avgöra det lite tidigare och sen bygga från det och nå oanade höjder.